Jag heter Kristina Scherer och jobbar här på museet som intendent. Och det innebär att jag har hand om utställningar, den pedagogiska verksamheten, alltså utåtriktade verksamheten med utställningar, också marknadsföring. Och sedan så är det med utställningar, det är all produktion och allt arbete med det. Sen har vi ju en del inåtriktad verksamhet med viss dokumentation, intervjuer och vi har en del föremål, även om vi inte är ett egentligen föremålssamlande museum. Men det är självfallet så att de här maskinerna är ju unika i sitt slag. De har stått här sedan 1940-talet då de flyttades hit för produktionen. Det finns 25 maskiner här idag. Och det kämpar vi ju för att bevara och lyfta fram så att säga. Ja, bakom mig här har jag ju en gjutjärnspelare och om man tittar lite närmare så ser man uppe vid taket att det finns hål på de här gjutjärnspelarna. Och där har det då suttit en liten konsol som har hållit upp en hjulaxel som har gått genom hela hallen och därifrån har det då gått remmar ner till maskinerna. Och det här var ju så kraftförsörjningen. Den remdrift som var kopplad till generator och till turbin och tidigare vattenhjul. Och får man tänka in att det har funnits massor av sådana här remmar som har löpt från taket och ner till maskinerna. Och det var ju en farlig arbetsplats med alla de här remmarna och kvinnorna hade långa kjolar och man var ju tvungna att ha håret uppsatt naturligtvis. De här maskinerna har stått sedan 1940-talet och när de kom in då försvann remdriften, den här då från taket. Men ända fram till 1940-talet så var det faktiskt så att det var fullt av remmar i den här lokalen så man får tänka in det. Sen har det ju då varit andra typer av maskiner. I övrigt så har det ju funnits andra maskiner i bottenvåningen då som är processen innan denna så att säga, spinningsprocessen. Men som jag sa tidigare har det varit 74 maskiner här. De har stått tätt. Det har varit mycket buller, hög ljudvolym och högt arbetstempo. Som mest aktivt var det 1949 och då var det 325 anställda. Och det var ju då i fabriken och sen har man ju också haft alltså det här bolaget som då ägde produktionen här och fabriken. De hade ju även skogsbruk och jordbruk. Så att de ägde liksom hela området här. Så där var också en del anställda. Museet är inte så gammalt utan museet startade 1985 i de här lokalerna. Och det var för att man ville bevara fabriken. Man ville inte att det skulle försvinna. Man ville ha kvar det här med textilindustrin i mark. Man ville kunna ställa ut. Man ville kunna samarbeta med textilföretagen. Man ville ha en utställningslokal helt enkelt. Och när det här museet startade 1985, då var produktionen i full gång här. Så då hade man visningar i produktionen. Så besökarna som kom till Rydahls museum, de kunde alltså gå i produktionen och få en guidad visning och se hur produkten blev till. Från fibrer till den färdiga tråden. Och sen har det utvecklats naturligtvis sedan 1985. Så att idag kan man säga att museet står på fyra ben. Det är de tillfälliga utställningarna. Det är maskinparken som vi är i nu. Det är de fasta historiska utställningarna. Och sen är det samhället, Rydahl, som är ett välbevarat brukssamhälle. Där man har disponentbostaden, man har skolan, man har fabriken, arbetar på städerna och så kvar.